Det indikerar redan ett byte i AIK. I sådana fall är det Lorentzon som ska ut. Under tiden tittar vi på Bangura. Dolly Jansson slår den bollen. Perfekt. Kan Bangura komma in i straffområdet? Bangura in mot Hansson. Bangura skjuter mål! Helt underbart från Dolly Jansson. Släpper passningen precis i rätt läge. Finns inte närheten av offside. Bangura är den som har gett liv åt AIK-offensiven. Och är ju den som har gett hopp åt att AIK ska ta sig loss från den här striden i botten. Bangura, underbar frälsare. Men han måste förses med bollar och Dolly Jansson. Det norska mittfältet. Danielsson. Mot Bangura. En bekvämlig boll mot honom. Vänder upp och så går han på skott, Bangura. Ja, du pratar om nycklar. Kross av Jovojevic som sätter in den på Dolly Jansson. Som tar den där krossen ut till Bangura. Kärnstad fyller på in i straffområdet. Bangura utmanar. Kommer hela vägen och Bangura på skott. Så rappar den. Kroatiska målvakten. 2 meter lång och 100 kilo. Här, Bangura. Skjuter direkt. Jovojevic snor bollen av annan. Bangura har inte rört sig eller bollen så mycket, men det där gör han bra. Utan att röra bollen. Det är bra, det är bra, det är bra! المنتخب المصري خرج الحارس محمد صبحي ومعتصم سالم ومحمد نجيب لاعب الشرطة وأحمد خيري وادي أمامنا بتابع فرصة خطيرة هنا من جانب اللاعب محمد بدأ أمامنا ولكن تكتل دفاعي وكثافة دفاعية استلام بمهارة باستدارة في هذه اللقطة من اللاعب صامويل بالي بيلعب على طول إلى محمد بنجورة محور أداءه في هجوم محمد بنجورة سريع لازم حد يقابله لازم حد يلاقيه ويبتدي يقتل هنا بقى يا أمامنا فتح الله خطرة خطرة جدا زحلق القادمة بوتريكا وعلى طول ينقذ الكرة ستراسر هذه الهجمة السريعة المرتدة خطورتهم كبيرة قوي هنا فارق السرعات ادي عملنا احمد حسن ومحمد منجورة ولكن يا حضري يا سد عالي 21 سنة بقول لحضراتكم اللاعب الامنة ده بيلعب في نادي ايكسون السويدي هذا اللاعب يلعب على طول منجورة الى مصطفى منجورة محمد منجورة مصطفى منجورة هدف وهدف هدف من خطأ Flavio mot Bangura som vänder rum och han hittar också... Åh, det är självmål! Igång hela Råsunda. Viss form av rättvisa kanske man får säga ändå. AIK hade en väldigt bra period. Jovojevic vinner nickduellen Bangura. Här är farligt! Oj, vilket läge! Och offensivt såg vi där, högerbacken i AIK då, Kenny Pavey. Och det är någonting som kan passa honom också om Rosenborg bjuder lite på ytor i 4-3-3. Det får vi hålla ögonen på. Lång boll här mot Bangura, Örlund. Det genererar gult kort. Det är bara att bita ihop och vända andra kinden till. 2 stycken i matchen, 2 för AIK. Oman Persson sen tidigare, Torina nu. منتخب سيراليون على المنتخب المصري اللي عليه ان يتدارك الامور سريعا ادي امامنا اللاعب محمد بنجورة ترجع مره ثانيه ادي امامنا منتخب سيراليون للعب في امم افريقيا يوانسون هو يكون spelar runt bollen håller den på Rosenborgs planhalva Bangura finurliga vändningar Bangura Kärnström så är det bara Dorsin där omkring i Norge för Rosenborg är men det är ett måste ekonomiskt att ta sig in i Champions League. Bangura. Perfekt. In mot Jovojevic, Danielsson, Dorsin styr bort. Johnson plockar upp och så täcker Anandes skott. Snabbare. Dorsin och Lustig måste våga med i offensiven. Men så kan det här gå illa om man ser det med Rosenborg. Bangura, en läcker dragning så tar han den där lilla finten som han är så bekväm med. Ute Kärnström som sätter in den mot straffområdet där fyller AIK:arna på Bangura som kommer på ett skott som landar om. Annan tappar bollen faktiskt. Jovojevic och Bangura jobbar den till sig och till sitt AIK. Bangura, fin. Oman Persson här. Danielsson, Bangura. Oh, vad fint han följer med där och kommer långt. Oj, vad överstegsfinter han har på lager också. Jovojevic! Lustig, han emellan. Och hans idéer som kommer att leva vidare i klubben. Oj, fint av Bangura. Uppe snabbt igen, fick fördel av domaren.
Bojevic, Bangura ut på Kärnström. Han är ju underbar att se Bangura. Nisse Johansson hittar en liten yta där uppe då mot Danielsson. Bangura gör det där riktigt bra. Kommer han loss, Bangura. In i straffområdet. Och med sig Flavio. Flavio håller i bollen, får inte kontroll på den. Den studsar lite oturligt. Han är smart här, Bangura. Täcker undan Marcus Nilsson lite grann sådär småfult i den situationen. Men tillräckligt för att det inte ska bli avblåsning och knacka sen snett bak till Flavio. Åh, vad fint han spelar, Bangura. Ja, vackert att se honom. Flavio. Johansson. Upp mot Jubojevic. Bangura. Kärnström. Johansson. Sänglån på forwardsplats istället för Jubojevic. Det tror jag skulle vara en alldeles utmärkt. Och sen Gabriel Öskan istället för Helge Danielsson. Det är två spelare som absolut skulle kunna förstärka offensiven. På de här kantrollerna, defensivt fungerar det, men det är självklart att det finns mycket att jobba på när det gäller offensiven. Som du sa, skotten Miller inventerar, känns det som. محمد المحترف المصري الوحيد في التشكيلة في ساندرلاند الإنجليزي لسه حتى الآن لم يدخل في أجواء اللقاء لسه ما اشتغلش هذه أمانة وإن جمعة يدخل بقوة في هذه اللقطة بفرق وقت.